Våra tre vänner har varit på Kolmårdens djurpark. Där de bland annat träffade delfinen Dolly. De hade precis kommit ut på en väg. Då de nästan höll på att bli överkörda av de tre människorna i folkvagnsbussen. Samfundet förstod att nu var något i görningen igen. Så de beslöt sig för att återigen kolla upp vad människorna gjorde den här gången. Hur länge ska vi springa? Jag har ju så dålig kondis. Lite till bara. Det känns som vi är framme snart. Kolla! Vad katten är det där för ställe? Ett stort och grått hus med stängsel runt. Kolla, där är de där människorna som fritog aporna och hönsen. De springer bort härifrån. Vad katten har de gjort nu? Kom, så kollar vi komärsen. Grymt, där står den som vi åkte i tidigare. Och bredvid står en sån där jättestor som det står S-C-A-N på. Och båda brinner. Fy för katten vad det luktar här. Jo, det brinner ju. Nej, men det är inte det. Ja, nu när du säger det. Grymt. Det stinker ju svinmycket här. Kolla, där på huset står det likadant som på bilen. S-C-A-N. Då var det förmodligen hit som grisarna åkte. Grymt. Då har vi äntligen hittat rätt. Jag är verkligen pigg på att ta reda på vad det här är för ställe. Här är en dörr. Här inne luktar det ju ännu värre. Vad är det här för ett ställe? Det lyser där längre ner i korridoren. Kom, snabba er! Vad ser du, Bert? Ja, vad är det? Grymt! Grymt! Bert, säg vad du ser. Grymt! En massa döda grisar och kor upphängda upp och ner i långa rader. Det är människor där inne också. Ser ni vad de gör? De skär sönder våra döda bröder och systrar. Jag ska döda de jävlarna. Sigrid, för katten, kola ner. Det är grymt, men det finns inget vi kan göra. Det är bättre vi tar oss härifrån. Kom du också, Bert. Vad är det för grymt oljud? Här kommer det såna där fordon igen. Helt röda och med en massa slangar och grejer på. Vi måste ta oss härifrån. Kom grabbar, åt det här hållet. Så det var alltså där som våra bröder, systrar, mammor och pappor hamnade till slut. Jag såg en massa kalvar där också. Det var kanske där mitt barn hamnade. Grymt. Hörrni, vi måste tänka över det här så vi inte gör något misstag. Men vad ska vi göra då? Det verkar ju som om vi inte kan göra något just nu. Grymt. Det är grymt helt enkelt. Jag tror jag vet hur vi ska göra. Berätta, Linus. Vi ska ta oss tillbaka till våran gård. Där vi bodde tidigare. Varför då? Jo, vi måste berätta för de andra vad vi har sett och upplysa dem om vad som sker i världen. Annars kommer det inte bli någon förändring. Vi måste förändra våran allra närmaste vänskapskrets för att förändring ska kunna ske i det stora. Grymt. Men hur ska vi komma hem då? Vi vet ju inte ens var vi är. Vi får väl helt enkelt gå tillbaka samma väg som vi kom. Men det är ju jättelångt. Hur ska vi orka det? Allting går om vi bara vill. Det är bara att ha tålamod och inte ge upp. Kom nu! Så begav sig trefaldighetens samfund hemåt igen. De gick förbi Kolmårdens djurpark, travade bredvid hönseriet, passerade försökslabbet, spankulerade som en gubbe genom stan under natten. De nådde en bit utanför stan och såg den numera övergivna minkfarmen. De skymtade älgen Ellen och hennes kalv inne bland träden. Och de strosade genom den hagen där djuren ändå fick vara ute i det fria. Till slut skymtade de sin egen gård. Jaha, då var vi ju snart framme där vi började. Det gick ju ganska fort ändå. Det var grymt. Och det har inte blivit riktigt dag ännu. Vad gör vi då vi kommer fram? Vi måste samla alla djuren. Det vet vi ju hur det går då. Vi måste ändå försöka. De måste få veta hur det ligger till. Grymt. Kom då! Men om allt det här som ni har berättat stämmer, vad ska vi göra åt saken? Jo, jag, Bert,
Och Linus har ett förslag. Lyssna! Och vad det var är en helt annan historia. Hej då, alla små och stora barn.